Så här, om jag skulle slösa energi på det här, jag skulle inte göra något skit, men jag tycker att det här är kul. Men vi behöver inte göra liksom overkill. Vi behöver liksom inte bygga sängar, dra in du gör det. Du får jättegärna göra det. Det vi ser är att vi kommer inte göra det. Då kan man vara tyst och låt mig göra det jag gör. Om ni kan bara sova och äta. Så enkelt är det. Måste ni kritisera allting? Det är ändå, vi har ändå det bra. Allting. Vi har det bra. Så att du kritiserar inte bomb nu? Ja. Nej, alltså varför ska du överdriva allting, Lin? Det får du fan ge dig. De som inte sover komfortabelt får bygga en egen säng. Karl och Anna menar på att sover man piss så se till att fixa en egen jävla säng. Han själv kan ju inte fläta och han ligger på en flätad bädd. Vart kommer den ifrån? Jo, det är jag som har flätat den. Nej, men det här ska jag inte göra med. Men alltså, jag har inget problem med det här. Så vad blir kompromissen då? Att... Då tar vi liggunderlag för er som inte vill ha sängar så plockar vi på deras. Okej, vänta. Nu, vi behöver inte förhasta oss nu när du blir över. Vi behöver inte ta saker av varandra. Herregud. Det känns som att man har hamnat på dårhuset på exkursion. För den här blåa liksom vakthunden, eller vad fan man ska kalla henne för, hon är ju inte klok. Allt har eskalerat. Det är helt galet idag. Då har vi tre sängar som behöver fixas. Det har ju varit laddat länge i lägret på grund av Karl. Det är ju han som sprider pest i lägret. Det var att jag tror inte han fattar det. Men han är ju en surmuckla.